1370. Höjden i centimeter av en solros som Asha planterar kan beskrivas med den linjära modellen y är lika med 9,5 plus 1,5x, där x är tiden i dygn. Hur hög är solrosen efter en vecka? Det var det. Det betyder att det finns 7 dagar per vecka. Så ska vi titta. Ja. Här nu skriver jag. Så y är lika med 9,5 plus 1,5x. Och då har vi 7 som x. Kanske jag kan ta bort den i så fall. X är 5. Så multiplicerar du med 7, menar jag. Med 7. Därför det är 7 din. Så y är lika med 9,5 plus. Vad blir det? Ska jag ta reda på. Så har vi 9,5 plus 1,5 gånger 7. Lika med. Ja, det är naturligtvis error. Det ska vara punkter. Punkter. Så har vi 20. Och det ska vara 20 centimeter. I en vecka. Ange och tolka funktionens m-värde. Så b har vi kanske en penna. M är lika med hur lång är den från start innan hon planterade den. Asha antar jag att det är en hon. Så jag säger hon. Centimeter. Centimeter är det. Och det betyder att det var 9,5 centimeter från början. Alltså solrosen. Och då C. Får vi se. C. Ange tolka funktionens k-värde. Så har vi C där. K är lika med 1,5 centimeter per dygn. Det är jätteviktigt att skriva där. Och då. Vad betyder den? Det betyder att den ökar längden eller höjden på solrosen. 1,5 cm per dygn.